den går halva sträckan fram till overallen. Och går fram och brämmer lite. Ja, det var fin. Bra. Ja, det kan du ta med komma. Jag vill att du går i vattentalen. Nu vill jag att du går... Att du går på höger sida av rummen, men mellan av rummen och trädet. Och tar stigen bakom och vänder mig till den. Och så kommer du tillbaka till höger sida. Fast jag ser på lagom längs på kopp. Jag har mycket bränslan. Jag kan ha varit mycket lite. Vända.